Testing, testing. Fredag kväll innan finaltävlingen i Bilsport Rally Cup i Nässjö, novemberskölden. Lite ungefär 200 bilar ska starta och vi har startnummer 147-ish. Ja. 10 sekunder kvar. Ja. Ja, då här pratar du lite högre. Ja. Yeah.
detta? Hur går detta? Ja, nu så. Stopp. Ja, då var den tävlingen. Ja.